av latifieringsprocessen av Sulmir Besevic. Av latifieringsprocessen är en ungdomsroman. Den skildrar ett Sverige där ett rasistiskt parti har kommit till makten. Huvudpersonen i den här boken heter Allen. Han är 15 år. Han bor i fosterfamilj. Anledningen till det är att hans mamma är död och hans pappa sitter i fängelse för att han blev inlurad i ett bedrägeri. En gång i tiden så har hans pappa varit en hög banktjänsteman, men han har blivit avskedad för att partiet inte vill ha utlänningar i arbetslivet. Partiet har också bestämt att alla invandrare som är födda i Sverige, de ska genomgå en avblattifieringsprocess. Så en dag så blir Allen kallad till Arbetsförmedlingen. När Allen är på Arbetsförmedlingen får han veta att han ska få en avblattifierare. En personlig coach som ska berätta hur Allen ska bete sig. Han träffar sin avblattifierare och han heter Carl Olof. Mjölk? För jag antar att du inte dricker kaffe. Jag nickade och Carl Olof hällde upp mjölk i en blommig kopp. Ta en bulle, pojk. Han pekade på fatet med bullarna. Jag tog upp en bulle, vek ner pappret, tog ett bett. Jag har läst din profil, fortsatte han. Du ska veta att jag beklagar det som hänt. Har du bakat bullarna själv, sa jag. Carl Olof log. I alla fall, sa han, jag är din officiella avblattifierare. Och från och med nu inleds din avblattifieringsprocess. Han tittade upp mot taket och tänkte efter en stund. Egentligen är jag inte särskilt förtjust i termen avblattifierare. Jag vill nog hellre att du ser mig som din mentor eller livscoach. Eller varför inte regissör? Sa han och slog glatt ihop händerna. I alla fall, fortsatte han, jag ska göra allt för att leda dig rätt under processens gång, för att hjälpa dig internalisera och fysikalisera svenskheten. Men för att det ska vara möjligt måste du först tömmas på innehåll. Du vet, han viftade med handen i luften, ditt invandrarskap. Det måste försvinna, säger du, för att svenskheten ska kunna få plats, få utrymme att växa. Och hur ska det gå till, hade du tänkt. Carl Olof reste sig upp, han gick in i ett annat rum och kom tillbaka med en whiteboard på hjul som han parkerade framför mig. Han tog upp en svart penna och ritade en rektangel. Vi kan se dig som en bägare full av oönskat innehåll. Carl Olof målade i rektangeln så att den blev svart. Bägaren behöver tömmas på detta innehåll för att en annan typ av innehåll ska få plats. Carl Olof suddade ut det han nyss hade målat så att undersidan på hans knytnäve blev svart. Han tog fram en blå penna och målade så att rektangeln blev blå. Är du med? Jag nickade, tog en klunk mjölk. Det värsta med den här berättelsen är att det känns som att det finns liksom, den ligger så nära och ja, den är helt vidrig. Så kan jag säga. Men jag tycker att alla bör läsa den.